Igår hade jag lektion med cross, media och designkursen och skulle visa hur man kan jobba i Adobe Premiere och titta på hur man kan jobba med ljud. Och jag spelade in hela den klassen. Och sen så skulle jag titta på klassen och sen så såg jag efterhand att inget ljud hade blivit inspelat. Och det är typiskt att man håller på att prata om ljud och sen lyckas man inte spela in ljudet. Så sen har jag testat flera gånger igår att försöka få ordning på att göra en ny inspelning. Men det blev inte riktigt som jag ville. Så att jag testar igen idag och gör en ny inspelning. Och tänker visa hur man kan jobba med Adobe Premiere och hur man kan synka ljud till en produktion som man har. Så jag ska börja med att jag ska starta Adobe Premiere. Där. Och medan den håller på att starta så ska jag också visa att jag förut redan har fixat en struktur, en mappstruktur för det här projektet. För det är som sagt väldigt viktigt att man har en mappstruktur när man jobbar i Adobe Premiere. Så att du har allt material som du behöver på en plats och inte utspritt över hela din dator. Så det kan bli problem sen om du råkar flytta någonting eller ta bort någonting. Då kan ju saker sluta fungera inne i Adobe Premiere. Så här har jag skapat en mapp som heter Premiere del 2 lektion, grund. Och sen så har jag videofil. Jag har ljudfiler. Och sen så har jag lite bilder. Eller här, ja, bilder och lite animeringar. Så när jag har den här strukturen klar så ska jag helt enkelt öppna Premiere. Och ifrån Premiere så ska jag se till att skapa ett nytt projekt. Och då börjar jag med att ge den här ett namn. Och sen så ska jag peka på rätt mappstruktur. Och då ska jag gå till den platsen som jag har på den lokala hårddisken. För det är där jag tycker att det är bäst att vara. För att inte det ska bli något knas. Jobbar jag på nätverket så kan det bli lite knas om det seger till på nätet och sådär. Men så nu är jag helt och hållet lokalt. Väljer klicka på välj mapp när jag har hittat min mapp som jag har allting i. Och sen trycker jag OK. Sen väntar jag på att hela arbetsytan ska fixas i ordning. Nästa steg är att jag ska importera in de olika delarna. Först så importerar jag in själva filmen. Och jag kan importera på flera olika sätt. Jag kan dubbelklicka på den här ytan för panelen för själva projektet. Eller så går jag in under Files och väljer Import. Och då hamnar allting här. Jag tänkte att jag ska dubbelklicka på den här filen. Eller den här panelen. Då kommer jag direkt till där jag har mina saker. Och då ska jag markera just filmen för att lägga till den. Och när jag väl har den in ska jag också lägga till ljud och de andra filerna. Om jag nu dubbelklickar på den här så kan jag gå in och välja att markera hela den här mappen. Och välja import folder för då får jag in hela mappstrukturen. Och med allt innehåll. Så det är ett annat sätt att organisera dig när du arbetar i Premiere. Och jag är likadant för den andra. Nej, förlåt. Jag ska gå tillbaka dit. Och sen import folder. Sådär. Så nu har jag allt mitt material. Nästa steg är att jag ska se till att ta tag i den här bilden. Eller den här filmen. Och lägga ut den på min tidslinje. När jag drar ut den här filen på min tidslinje så kommer automatiskt storleken på Premiere-projektet bli storleken som den var i den här filmen.
Och vill jag veta vad det är för storlek på den här så kan jag gå in, högerklicka på den och välja Properties. Och så ser vi här att den är 1920x280. Så om jag nu drar ut den här hit så kommer hela filmen bli den storleken. Så jag drar ut den och sätter på den på tidslinjen. Och så fort jag har dragit ut den här filen så får jag också tillgång till, alltså att det blir två kanaler. Du har en för själva filmen och så har du en för själva ljudet. Och då har vi helt enkelt, vi kan scrolla det här på vertikala ledden så att vi kan se lite tydligare vad vi har i ljudkanalen. Och samma sak för filmkanalen. Och på överkanten här så har vi ju videokanalerna. Och vi kan ha flera stycken ovanpå varandra. Och under så har vi ljudkanalerna. Och där kan vi också ha flera stycken. Det här som vi ser här är liksom våglängderna för själva ljudet. Om jag drar här lite sidled så kommer vi se att vi har, man kan höra. Och när jag drar in här så kommer vi se att det börjar få lite mer av de här vågorna på ljudvågorna i den här blåa ytan här. Och det betyder helt enkelt att den håller på att ladda in alla ljudvågor så att det visuella så att man ser det tydligare. Jag kan också zooma in på de horisontella ledden om jag vill. Och för just den här delen så tänkte jag att jag skulle prata om att den här inspelningen är gjord med en kamera. Och den här kameran hade en surround sound mikrofon. Det vill säga att den tar in ljudet som är allt runt omkring. Så det kan, och jag står precis vid en väg. Så att det här ljudet som finns i den här videoklippet får med ganska mycket av trafiken som är runt omkring. Så att det kan bli lite störande. Så vad jag också har gjort när jag spelade in den här att jag hade en extern ljudkälla. Så att jag spelade in det på en extern apparat. Och då får jag helt enkelt en ljudfil till det. Men för att jag ska kunna arbeta med den här ljudfilen så är det väldigt viktigt att jag kan synka den här ljudfilen med videofilen. Och det som är en klassiker som man brukar använda sig av när man ska göra en synkning mellan video och ljud är att man gör en sån här handklapp när man spelar in. Och så man har gjort det så att man hör ett ljudklipp. Ljudklippets handklapp, men när man också ser det på själva videon. Så vad jag ska göra här är helt enkelt att dra mig till den platsen där jag har ljudklappet. Och nu så zoomar jag in lite grann. Och här så ser vi att vi hör en massa olika trafikbrus här i början. Så vi lyssnar lite grann på hur det där låter. Det där kan ju bli ganska störande om man skulle lyssna på det där väldigt länge. Om jag går framåt i tidslinjen så ska vi se hur det låter när jag pratar samtidigt. Vad händer? Hejsan! Det är fredag och det är dags för ett veckobrev. Ja, där hörde det lät ju lite bättre där. Och det var ju också för att det inte fanns så mycket trafik precis när jag stod där och pratade. Men som ni såg så gjorde jag ju så att det var ett handklapp där. Och det är den som jag vill titta på och ha koll på. Så om jag scrollar tillbaka lite grann så ska vi se vart någonstans är det där klippet någonstans. När klappet är med. Så jag ställer mig och så ser det finns en linje, en vertikal linje i Audi-kanalen. Som är ganska hög och väldigt, väldigt smal. Och det är den som jag kan försöka hitta. Och det kan man ju också titta på hur det ser ut, det visuella, när jag klipper och klappar mig ner. Så om jag ställer mig lite längre fram så ser jag att precis där så går händerna ihop.
Och det är ju den där, det är ju där som jag vill att vi ska vara. För att vi ska kunna synka ljudfilen till det här klippet också. Så vad jag ska göra här först är att jag ska ställa mig lite före det här klippet. För det som är i början av den här filmen, den behöver jag inte. Så jag ska klippa bort den delen. Så jag tar bort den med ett rakblad. Och sen så gör jag bara ett klick där. Och nu har jag beskurit både videofilen och själva ljudfilen. Och då kan jag ta bort det där som ligger där. Delete. Nu när jag har deletat det där så blir det lite lättare för mig att hitta den andra delen som är ljudfilen. Så jag ska dubbelklicka på min mapp för ljudfiler. Och där har vi just den som är för filmen. Och då drar jag helt enkelt ut den här till ljudkanalen. För jag kan inte dra ut den till videokanalen. Men jag drar ner den här och lägger den så att jag ska inte lägga den på den andra filen. För då tar jag bort själva ljudkanalen för videon. Det vill jag inte. Så jag lägger den lite under. Så. Och då får jag ljudet i en separat kanal. Nu kan det bli lite störande när jag ska försöka hitta när jag klappar mina händer. Om jag hör både ljudkanalen på videofilmen och själva ljudfilens ljud. Så jag ska helt enkelt se till att stänga av ljudet för videon. Och det gör jag genom att markera videofilens ljudkanal och ställer mig längst bort där vi ser de olika lagren. Och där finns det någonting som heter M som betyder helt enkelt stänga av ljudet, mute. Så stänger av ljudet så det är bara ljudkanalens fil som jag hör. Så nu ska jag lyssna lite på hur det där låter. Och som ni kan höra så hör man nästan inte alls trafiken i den här filen. Flytta mig framåt lite. Sådär. Då kör vi. Och jag börjar med att klappa händerna. Där kom klappet. Och där ser jag klappet också. Så om jag zoomar in på det där området så ser vi att den syns inte lika tydligt som du gjorde på den här andra filen. Men det gör ingenting. Vad jag kan göra här är att jag behöver inte ha allting som är före det här klappet. Så att jag ska bara se till att klippa lite i ljudet och ta bort den delen som jag inte behöver. Oj, nu råkar jag klippa där också. Jag väljer helt enkelt att jag ska stänga ner det här fönstret. Väljer den här pilen, markerar ljudkanalens video, eller så ljudkanalens första del och tar bort det genom att trycka delete. Så nu ska jag försöka hitta vart jag var någonstans. Det var där som det där klappet var. Och då ska jag helt enkelt, när jag zoomar ut lite grann, så ska jag flytta den här ljudfilen så att den ligger ungefär på samma ställe. Så kan jag flytta tonhuvudet så att den ställer mig ungefär där vi har det där klippet. Så. Och så zoomar jag in där. Zooma. Och så ska jag försöka få de här två stycken att ligga på samma vertikala linje. Så att om jag ställer mig med tonhuvudet på den platsen så ska jag se till att dra ljudfilen till den platsen på ett ungefär. Det är ett litet aber här att försöka få de här att ligga på samma linje när man har en specifik inställning för tidslinjen. För just nu så är den inställd för tidslinjen för videon. Och den kan skilja sig från hur det är för ljudfiler. Så vad jag ska göra är att jag ska förändra hur jag arbetar med vilken tidslinje jag använder mig av. Så om jag högerklickar här i överkanten så kan jag då välja, gå till längst ner här, står Show Audio Time Units.
då kommer jag få tidslinjen för just ljud. Och om jag nu scrollar igen så kommer jag se att det kommer vara lite lättare för mig att flytta till den platsen som vi har den här piken. Så jag ska till och med scrolla in, jag ska scrolla in ännu mer så att jag zoomar in helt enkelt så jag ser inte för långt men ganska långt ändå. Jag ska förminska det här fönstret där ovanför så vi fokuserar på ljudet. Och då tänker jag att det där är den högsta piken. Det är där som klappet verkligen händer. Så att jag ska försöka få den här piken att stämma överens med den där. Så jag flyttar lite. Så. Ska jag zooma in lite till. Inte för mycket för annars ser jag ingenting. Ja. Jag försöker flytta den där lite. Nej, för mycket. Jag tror att det där blir bra. Och nu tror jag att, nu har jag zoomat in ganska mycket. Om jag zoomar ut så kommer jag se att det ser faktiskt ganska bra ut i tidslinjen. Och jag brukar göra ett test för att se att det verkligen stämmer. Och det är genom att jag kan sänka volymen på videons, för videons ljud. Och det gör jag med det här lilla strecket som ligger i audiokanalen. Så jag drar ner den lite grann. Så det här är som en volymspak kan man säga. Dra in den lite och så drar jag upp den andra så att det ökar lite grann på den. Och så sätter jag på ljudkanalen för videon. Och sen ska vi se hur det där låter tillsammans. Hejsan! Det är fredag och det är dags för ett veckobrev. Och det där tyckte jag lät ganska bra faktiskt. Så att hade det varit så att jag hade en liten skillnad mellan i tiden så hade det inte låtit så i synk helt enkelt. Då hade det låtit som att det var ett litet eko eller att, ja, att man ser att munnen rör sig fast man, ljudet verkar inte stämma överens. Så att nu verkar det vara helt okej. Okay. En annan sak som jag brukar se till är att försöka ha kvar lite av ljudet från videokanalen. Från videons ljudkälla. För att jag vill ha det där lite. Jag vill känna att man hör det som finns runt omkring också. Men inte så starkt. Så jag sänker bara helt enkelt den ljudkanalen lite grann. Och sen ser jag till att ljudkanalen för ljudet från den externa källan är lite högre. Och sen ska vi se hur det där låter. Från isiga Stockholm. Ja, det där tycker jag låter jättebra. Så nu när jag har fått ihop de här. Då kan jag börja med att se till att jag ska klippa lite grann i det här. För att jag behöver inte ha allting i början. Så jag ställer mig här i början. Jag behöver inte ha det där klappet till exempel. Jag ska bara ha när jag säger hejsan. Jag ska se, det är där någonstans. Hejsan. Ja, precis. Hejsan. Där vill jag ha. Och sen så, då kan jag klippa bort en del av det där. Så att jag ställer mig här och sen så klipper jag och klipper. Så att jag tar bort det som jag inte behöver. Och det är alla videon och båda ljudkanalerna. Så ta bort det där. Och sen så har jag bara det här som är kvar. Jag ska inte göra en lång film så jag ska bara ta lite av den här veckobrevet som var från förra veckan. Hejsan! Det är fredag och det är dags för ett veckobrev från isiga Stockholm. Jag är på Sankt Eriksplan idag och tänkte att det går inte så långt idag för att det var väldigt kallt faktiskt. Det var... Ja, så där får räcka. Och då tänker jag att ja, jag tar lite till här. Det spelar inte så stor roll för just den här visningen. Så jag ska klippa lite i det här först. Jag klipper bort det som jag inte vill ha. Och det är ju allting efter den punkten. Sådär. Så nu när jag har fått ihop de här så är det viktigt att jag inte kastar saker runt omkring. För så fort jag börjar flytta på de här filerna så kommer jag också förlorar den här synken. Så jag brukar se till att högerklicka på det där och välja att gruppera. Så nu när det är grupperat så blir det lättare för mig
att flytta på den här. För om jag markerar allt en del så kommer allting annat också följa med. Och då kan jag flytta det på det här sättet. Sen vad jag ska göra är helt enkelt. Jag ska se till att lägga till en liten, ett litet intro som man kan ha till början av mitt veckobrev då. Och då tänker jag att jag ska använda ut den här runloggan. Så drar jag ut den och lägger den på tidslinjen. Så lägger jag den här i början. Där ska jag ha. Och den här filen, den är lite mindre än den här som jag la ut först. Och det kan vi se om jag högerklickar på det här och går in i Properties, så ser vi att den är bara 1280x720. Så för att få den där bli större, och det här fungerar helt okej för just den här filen. För det är inte en sån stor skillnad på storleken och det kommer inte sänka kvaliteten nämnvärt mycket. Om jag dubbelklickar på själva ytan på visningsfönstret så får jag upp såna här spakar runt omkring, eller pluppar. Om jag ställer mig på en av de här kanterna, ute på kanterna, och håller ner musen och drar, så får jag ut den till en bra storlek. Sen så, som sagt, behöver jag inte hela. Jag ska ju bara ha till vi kommer till den här explosionen som kommer här. Så där. Så den delen ska jag inte ha. Och den kan jag också klippa. Jag kan ju använda rakbladet. Men den här tänker jag att jag ska bara dra in den här kanten till där tonhuvudet står. På det sättet. Och sen kan jag flytta den här filen till början av, eller till slutet av introt. Så jag har att den har en övergång där. På det sättet. Sen när jag gjort det klart så tänkte jag att jag skulle också lägga till lite musik till. Och om jag lägger till musiken så kan jag bara dubbelklicka på den här ytan. Och sen så har jag ett ljudklipp som jag tagit från YouTube. Och så kan jag bara dra ner den och lägga den i egen kanal. Och jag tänker att det ska börja redan från början av introt. Och nu ser vi här, om vi tittar lite grann på den här början av den här musikfilen. Scrolla ner lite grann. Jag stänger de här fönstren. Så är att musiken börjar lite längre. Alltså det är tyst i början. Så att jag ska helt enkelt se till att ta bort början. Och sen flytta och dra in den här så att jag börjar där musiken börjar. Precis där. Och flytta den här till början av tidslinjen. Så kan vi se att vi har musik där också. Och nu låter det ju där helt okej. Men när jag kommer tillbaka till själva ljud, mitt videoklipp, ska vi se hur det låter. Hejsan, det är fredag och det är dags. Så hör ni att det kanske är lite väl högt mellan det som jag säger i videon och musiken. Så då tänker jag att jag ska helt enkelt se till att sänka volymen på musikklippet, men inte i början, för där vill jag ha lite skön inte intro med musiken. Men när jag börjar prata, då vill jag sänka volymen lite. Och för att göra det, då ser jag till att först ställa mig på den platsen där jag vill att musiken ska börja sänkas. Typ här någonstans. Här vill jag att musiken ska sänkas. Och om jag drar den här spaken nu, då sänker jag musiken från början till slut. Och det vill jag inte, utan jag vill bara att musiken ska börja sänkas lite innan den här platsen. Och för att kunna göra det så måste jag först och främst se till att zooma in vertikalt på just det lagret. Och om jag zoomar in lite på det lokalt så ser jag att det dyker upp lite andra funktioner. För om jag gör den här, zoomar ut igen, så ser jag att i början så ser vi att vi har att det står M och står det S, men det finns ingenting där under. Om jag gör den här lite större så dyker det upp en liten plupp. Den där pluppen
är att lägga till en nyckelbildruta. Och för att jag ska få en nyckelbildruta att lägga sig på den här platsen, då måste tornhuvudet stå på den platsen. Så jag ställer mig med tornhuvudet där jag vill att det ska vara en nyckelbildruta. Och markerar såklart ljudfilen. Klickar på den här knappen och så får jag en nyckelbildruta. Sen ställer jag mig lite före den platsen. Det spelar egentligen ingen roll exakt vart det står, för du kan flytta de där nyckelbildrutorna jätterätt. Och sen ställer och klickar på den här knappen igen. Och då fick jag en nyckelbildruta där. Och då kan jag flytta på de här lite grann som jag vill. Och sen så kan jag helt enkelt säga att nu när jag börjar prata, då ska jag sänka volymen ganska mycket. Så jag drar ner den ganska mycket så. Då får jag se att det blir en lite backe på det här sättet. Och då helt enkelt får vi en fade. Så att vi fadear in ljudet. Så här låter det då. Hejsan! Det är fredag och det är dags. Sådär. Det där tyckte jag var helt okej. Sen, om jag så vill, så kan jag göra lite grann samma sak, fast tvärtom, för de här ljudfilerna. För det, så för filmen. För om vi lyssnar på början här, så hör vi att det är tyst i början. Hejsan! Och sen så kommer ljudet från miljöljudet och även ljudet från från inspelningen. Jag kan göra så att jag kan fejda in ljudet lite grann. Om jag ställer mig här i början så kan jag göra på samma sätt som jag gjorde där. Att jag ställer mig på det här lagret, klickar på den här. Och nu kommer jag inte komma åt de här nyckelbildrutorna. Och då kan man undra, varför kommer jag inte åt dem? Jo, först kan man ju tänka, om jag kanske inte får en liten att jag måste zooma in lite på vertikalen. Och där kom de upp. Men de är fortfarande gråade. Varför är det så? Jo, anledningen till varför det är så är för att jag fortfarande är grupperad i de här ljudfilerna. Så jag får helt enkelt högerklicka på den där. Och så väljer jag ungroup. Och när jag har avgrupperat det där, då kan jag markera den ena. Och nu kan jag sätta en keyframe där. Och så kan jag ställa mig i början lite grann. Och så gör jag likadant där. Och så kan jag helt enkelt sänka volymen till 0. Och så kan jag göra likadant på det här ljudklippet. Ställer mig där. Där någonstans. Sätter en nyckelbildruta. Och för scrolla bakåt. Nyckelbildruta. Och dra ner volymen till 0. Och sen ska vi se hur det där låter. Hejsan! Det är fredag och det är dags. Ja, jag blev faktiskt ganska nöjd med hur det där låter. Och sen så har vi helt enkelt gjort klart så att vi kan sätta ihop det här och exportera det här till en film som man skulle kunna lägga ut på YouTube.